Get him down there. Oh, I haven't even noticed it. The bomb defused. Oh, good job. Man. Get ready for the next round. Right, I'm gonna make a focus. Switching sides. Okay, I'm fucking dead. I'm fucking dead. Put one in the fire. Put in the fire. No, I don't know the deal. Han är över honom, vi... Rekord, jag aldrig menar. Ja, nu är det värsta pressen som nej, det är inte kul. Ja! Jag hörde, jag hörde hans steg där, märkte du det Jesper eller? Jag knivar. Ja, switching sides. Such an idiot, you just wanna take out. Yep. Får vi springa runt från den nissen nästan tycker jag. Fuck gode. Var kom den? Kom, skickar du message till någon eller? Skickar du message till någon nu när jag tog MV3 eller? Han är där ute, du ser han va? Han är till vänster vid telemasten, vid masten. By the man! Inne där. The man. A mushroom. By the man. I'm not the mask, I'm not the mask. Bra då. För en enkel. Good job team, get ready for the next round. A mushroom. I bet you. How about that? Switching sides. You're the only one left. Complete the mission. Good job, team. Now, get ready for the next round.